Svenska landslaget i fotboll bojkottar fotbollsgalan. Det bekräftar lagkapten Caroline Seger för Fotbollskanalen. Och anledningen är att man inte fått till ett avtal med förbundet trots ett års förhandlingar. Med oss Olof Lund, vår expert som avslöjade den här nyheten. Olof, vad är det som ligger bakom det här? Det är ju att man har hållit på. Faktum är att damlandslagets avtal löpt ut i december 2016. Och man har ju faktiskt spelat utan avtal under 2017, både EM och VM-kval. Och man har ju förhandlat och i perioder har man sagt att det har sett ljus ut. Men när jag pratade med Caroline Seger så sa hon att nu har man tröttnat och att man inte liksom vill att det går ut över fotbollen i första hand, utan man bojkottar då fotbollsgalan för att liksom sända en signal. Och det är ju även möjligt sen att man avstår. Fotbollsgalan är också då landslaget samlas som träningsmatch mot Frankrike som spelas påföljande måndag. Och det kan vara så att man avstår den också. Det vill hon inte slå fast, utan hon sa att vi får se vad som händer. Det här är ju naturligtvis en del också av en förhandling. Man sätter ju tryck på förbundet nu och det brukar man inte göra på det här sättet. Hur överraskad är du över det här beskedet? Jag är överraskad över att man, om man tittar historiskt, så har svenska spelare varit väldigt lojala och ofta väldigt tysta mot förbundet och inte liksom velat ta diskussionen i media. Om vi jämför med andra länder, Danmark har väl ingen missat att de strejkade och det var ju två matcher som blev inställda, inklusive ett VM mot Sverige. I USA var de ännu tuffare, där stämde de sitt förbund för lönediskriminering i domstol. I Sverige har vi inte haft den traditionen, därför är det överraskande. Samtidigt så inser man att någon gång går det ju för långt, att om man har hållit på nästan ett år utan avtal så måste man någon gång sätta ner foten. Hur allvarligt är det, tycker du, att det har gått så här långt? Det är ju oerhört badwill för det svenska fotbollsförbundet med tanke på att man ofta slår sig för bröstet, att man är en demokratisk folkrörelse som gärna liksom agerar jämlikt och så. Men synar man förbundet så är det ju inte alltid så jämlikt. Och det är klart att det ser dåligt ut när man vill leva under en viss stämpel och man sen inte kan leva upp till det. I hur stor utsträckning tror du att det faktum att Danmark strejkar, att det har skett saker i USA och även i andra länder, hur stor utsträckning tror du att man har påverkats av att man i andra länder har tagit det här steget? Jag tror att man påverkas av det och att man ser att faktiskt andra når framgångar på det sättet. Det har man inte gjort riktigt i Danmark, men i USA har man ju nått framgångar på det sättet. Där var det faktiskt både hockeylandslaget för damer och fotbollslandslaget för damer som på olika sätt utmanade sig i förbund och fick bättre avtal. Vi har sett hur i Norge, där man går mer mot ett jämlikt avtal mellan herr- och damlandslaget. I handbollsförbundet i Sverige så betalar man exempelvis ut lika mycket i bonus för ett herrlandslag som tar guld som för ett damlandslag som tar guld. För det är ju ingen som påstår att bägge drar in lika mycket pengar, men kanske är det av värde för ett förbund att gå i förväg, att gå i bräschen och visa att det är så här vi vill göra. Vi omfördelar en del av våra pengar och det borde man kanske göra, och det tror jag allt det har smittat av sig. De här spelarna träffar ju även andra spelare från Danmark och Norge i sina klubblag ute i, så de lär ju sig vad har vi, vad har de, och det blir naturligtvis någonting som sprider sig över världen. Hur stor chans tror du att damlandslaget i Sverige har att få igenom sina krav? Du har ändå pratat med många av företrädarna, gissar jag, kring det här. Och bland annat i din podcast så pratar du med Jan Andersson, herrarnas förbundskapten. Hur är liksom stämningen och hur är möjligheten för damerna att få igenom sina krav? I Jan Anderssons fall så kan man ju säga att han duckade frågan och han ville inte ge sig in i det. Det här är ju oerhört känsliga frågor, att man då vill man kanske inte trampa snett, känner då vissa att man då hellre duckar det. Jag tror att de har en viss möjlighet att få igenom sitt krav, därför att i och med att de tar det här medialt och tar ut det här så blir det ju tryck på förbundet. Sen ska man i och för sig säga att i förbundet så finns liksom en tradition av att man ska hålla sånt här inom familjen fotboll och att det inte är uppskattat när man tar ut utanför familjen. Nu har jag läst intervjun med Karl-Erik Nilsson där han säger att det är ett missförstånd och vi är mitt i en förhandling och liknande. Jag
talade med Caroline Seger, på henne var det verkligen inget missförstånd. Hon är ju lagkapten och är den som har representerat spelarna ihop med spelarföreningen och följt hela den här debatten. Så att det finns inget missförstånd, men det är ju på något sätt lite typiskt att fotbollsförbundet försöker tona ner eller liksom göra att det inte är någonting. Hur långt tror du att man kan dra det hela? Alltså hur länge kan man så att säga hoppa av matcher och så vidare innan en smärtgräns är nådd? Jag tror att ställer man in en match handlar det om att ställa in en träningsmatch. Jag tror inte någon vill ställa in en tävlingsmatch, för då är ju risken att man blir utesluten. Vi vet ju fortfarande inte vilket straff Danmark får för att man avstod matchen mot Sverige i oktober. Och även där kan man ju notera en skiljelinje. Att förbundet vill ju absolut att Danmark ska straffas, medan spelarna vill spela matchen, för de stödjer naturligtvis de danska spelarnas strejk. Så att bara där har det funnits en skiljelinje mellan förbundet och spelarna. Hur långt? Ja, det kan egentligen bara spelarna svara på. Det här är ett stort steg för spelarna att ha klivit fram på det här sättet och sagt att vi bojkottar fotbollsskalan. Vi ska ju veta att fotbollsskalan är flyttad till 20 november för att den just ska vara anpassad till damspelarna. Det är en vecka när herrspelarna spelar Champions League och Europa League, så de svenska herrarna kommer inte komma hem. Tidigare hade man ju ofta fotbollsskalan i samband med en landskamp för herrarna, så man skulle få herrspelare. Men nu har man anpassat sig till damspelarna för att få hem damspelarna. Så det är oerhört snöpligt för förbundet om damerna då bojkottar galan. Till sist, Olof Lund, finns det några internationella reaktioner från FIFA, UEFA och de förbunden som också kanske har intresse av den här typen av händelser? Nej, det här är ju så pass färskt. Nyheten är väl någon eller några timmar gamla, så att jag tror inte att det har kommit. Och det är väl också en sån fråga där att FIFA och UEFA är ju knappast några som leder den här utvecklingen. Där har ju Svenska förbundet kommit längre, men man agerar lite likadant, att man försöker peka på de grejer man gör och vill liksom inte ge sig in i diskussioner, utan det här är ju naturligtvis en ständigt pågående kamp som det pågår inte bara inom fotbollens värld, utan det finns ju på många ställen. Men just ett fotbollsförbund som alltid hävdar att man är en demokratisk folkrörelse som på något sätt ska vara öppen för alla, så ställs det andra krav, anser jag, för att då måste man på något sätt agera och att tänka på ett signalvärde. Att om man ska stå för jämställdhet så måste man verkligen agera jämställd. Tack så mycket för att du var med oss, Olof Lund, angående att damlandslaget alltså bojkottar fotbollsgalan och kanske även en landskamp mot Frankrike. Det får vi se längre framöver. Nyheter och inom sport och annat får du här i TV4 Play. Vi hoppas att ni vill fortsätta här. Nu säger vi tack och hej så länge.